Det här är Gila Parkens videotips med Niklas Eriksson. Försök sätta ner boxen så mycket som möjligt. Bygg aldrig upp landningar till boxarna. En spadbredd kick på båda sidorna. Bygg kickarna upp hela vägen till boxkanten. Då är det bra att ha stora breda boxar på minst en halv meters bredd då.